Då ska jag rita ett träddiagram som visar den här händelsen att bågskytten skjuter. Och Jag börjar med att göra en liten punkt här för den första händelsen. Jag eh, ritar en röd här. Sådär. Och Utifrån den då, då ritar jag två stycken eh, fall. Det ena är att skytten träffar. Och det andra är att skytten missar. Och Då går jag ner till en ny sån här punkt som jag kan eh, rita röd igen. Då. För Det är här han skjuter, vid de här röda punkterna. Så då har jag Här hade jag träff. Vi kan rita... Nu blev det krångligt med alla färger. Här, här skriver vi träff. Och där skriver jag miss. Och Här skriver jag sannolikheten 0,4. och Sannolikheten för miss är då 0,6. Och så Sen skjuter den här skytten ett, en andra gång. och Då kan ju skytten träffa. Och Då ritar jag en linje så. Och så Sen kan skytten missa. Då ritar jag en linje så. Och om den missar första, så kan skytten träffa. eller... Missa. Och Det jag alltid brukar göra det är att jag ritar träffarna åt samma håll. Så här bestämde jag att rita träff åt vänster. Då fortsätter jag att rita träff åt vänster även andra gången som skytten skjuter. För Annars blir det väldigt bökigt när jag sen ska använda mig av det här träddiagrammet. Så här har vi en träff. Här har vi en miss. Där har jag en träff. Och där har jag en miss. Sådär. Och då är det 0,4 där. 0,6 där. 0,4 där. Och 0,6 där. Sådär. Då var jag klar med träddiagrammet.